ska prata om något som rör oss alla men som få kanske känner till. Nämligen de miljögifter av typen PFAS som finns i många av de produkter som vi människor använder till vardags. De här ämnena bryts aldrig ner i naturen och lagras därför i människor och i miljön. Och för att prata mer om det här vill vi välkomna Anders Finnsson som är miljöexpert på Svensk Vatten och Annika Jakobsson som är chef för Greenpeace i Sverige. De som inte vet, vilket är ganska många, vad är PFAS? PFAS är ett högfluorerat ämne som människan har tillverkat som har vatten- och fettavvisande egenskaper, vilket har gjort att det har blivit väldigt populärt i väldigt många produkter. Du har tagit med dig några sådana. Om vi börjar där så har du lagt dem i tre kategorier, känns det som. Ja, det är tre stycken högar. Dels en hög där vi vet att vi hittar PFAS, mikropopcorn, ett antal impregneringsmedel där vi har mätt det. Sen har vi en hög där en stor undersökning i Norge har visat att det är ganska vanligt förekommande. Men de här är inhandlat i Sverige, så här vet vi inte. Pizzakartong, bull- och muffinsformar, tandtråd och bakplåtspapper. Och sen en hög där vi slipper dem, där de antingen är svanemärkta eller vi såg i vår undersökning på impregneringsmedel att det inte fanns. Men Annika, Greenpeace jobbar ju också med den här frågan och har undersökt skidkläder och friluftsutrustning. Vad visade undersökningen? Det är ju väldigt vanligt att man använder PFAS inom friluftsindustrin just för att få den här smuts- och vattenavvisande effekten. Men det känns ju så apart att just inom friluftsindustrin så ska man använda sånt som faktiskt förstör miljön. Ja, det blir ju väldigt dubbelt att man säljer de här artiklarna med budskap om eller löften om fantastiska naturupplevelser. Och sen så får ju människor som köper det här oroa sig ifall man orsakar spridning av de här ämnena i naturen. Och så ska det ju naturligtvis inte behöva vara. Man ska ju inte behöva stå i butiken och fundera på om man bidrar till att det här sprids eller inte. Hur hamnar det i naturen? Det hamnar ju i naturen både alltså under hela produktionskedjan egentligen. I produktionsländerna är det ju allra värst. Där sprids det ju mest när man producerar artiklarna. Men sen även under användandet och när det gäller då kläder så är det också när vi tvättar kläder. Och sedan när man ska göra sig av med en vara, när den har tjänat ut, när vi ska slänga det här så sprids det också. Och en sån absurd produkt som spolglans i diskmaskinen. Där dels så förstås försvinner det i samband med spolprogrammen och så ligger det kvar på tallrikarna. Så får vi oss det. Men du, hur påverkar det oss människor? De här är ju extremt svårnedbrytbara, de här ämnena. Det är väl få ämnen som människan har tillverkat som är så svårnedbrytbara. Och det gör att de finns kvar länge, bara det är en varningssignal. Men sen så är många utav dem lagras upp i våra kroppar och ut i miljön. Och sedan så är de hormonrubbande, reproduktionsstörande och toxiska. Var det du, Annika, som hade gjort ett test om vad som fanns i ditt blod? Nej, det var jag. Vad visade det? Det visade att jag hade klart mätbara halter över genomsnittet. Och inte så att jag låg i den nivån där skidvallar och en del brandmän kan vara. Det där är akut farligt. Men det där kändes ju förstås inget bra. Det kändes som någon hade gjort inbrott hemma hos mig och lämnat, rört om och lämnat massa skräp. Men har du levt ett liv som gör att du har högre halter än vad man kan förvänta sig att vem som helst har? Nej, jag tror inte det. Jag har väl, även jag till för några år sedan sprayade kläder och skorna. Och sen har jag säkert haft spolglansen. Ja. Hur angriper man det här problemet? Men idag finns det ju väldigt bra alternativ till PFAS som har samma egenskaper. Och även om man nu ser över då reglerar de här ämnena inom EU så är det ju, som Anders sa, det är ju alltså en grupp på över 3000 ämnen. Så om man ska ta ämne för ämne och lagstifta kring dem så tar det ju en enormt lång tid. Så därför måste handeln gå före och helt enkelt bestämma sig själva för att fasa ut användningen av PFAS. Och istället börja använda alternativ som är mycket mer säkra. Men jag menar till exempel om man köper en pizza. Då får man ju en pizzakartong. Alltså, hur ska man annars bära med sig den? Ja visst, men som det ser ut idag så får man med sig den. Och vi vet ju inte om det finns i de här produkterna. Så att vår uppmaning det är ju att handeln och detaljhandeln och restaurangerna ska vara fluorfria 2018. Då ska vi kunna ha friskt vatten, rena sjöar och hav framöver så måste vi gå den vägen. Som fyrabarns mamma måste jag få fråga om popcornen. Ja. Vad är det som är, var finns PFAS-en i popcornen? Den finns i den här innerpåsen så att det ska vara fett avstötande. Och då i Danmark har nu världens första
PFAS-fria popcorn kommit. Och man, Coop Danmark kastade helt enkelt ut alla. Och sen var det, för de sa att det inte gick att byta ut, sa tillverkarna. Men efter några månader var det en som sa att vi har fixat det här, vi har lite tjockare papper. Då tolkar jag det som att vi som konsumenter ska påpeka för våra handlare att vi Precis. Tycker inte att PFAS är någonting vi vill ha att göra med. Så är det ju verkligen. Det är inte du som har en skaljacka som ska skämmas, utan det är företaget som säljer jackan till dig som ska skämmas. Mm. Miljömärkt, bra start. Tack så mycket för idag. Tack snälla.